Nej, men John Blund, kunde du vända på skivan alldeles själv? Alldeles själv? Hur så? Ja, jag menar att du är så liten. Jag fixar allt med min elektroniska rymdmagnet. Jag skulle kunna vända upp och ner på en buss till exempel. Om raketerna på min månländare till exempel skulle paja någon gång, då använder jag också stjärnmagneten. Vilken bra grej. Kan inte jag få en sån? Nix. Det är alldeles omöjligt. Tyvärr, eftersom jag har fått låna den av en snubbe på Mars i förra veckan. Folk är väldigt snälla och hjälpsamma på den planeten. Det var en gång en stoppnål som var så fin av sig att hon inbillade sig vara en synål. Se er för och glöm inte vad ni håller i, sa stoppnålen till fingrarna som tog fram den. Tappa mig inte. Jag är så fin att om jag faller till golvet kanske ni inte kan finna rätt på mig. Ingen fara med den saken, sa fingrarna. Och så klämde de henne om livet. Se ni, jag kommer med svit, sa stoppnålen. Och så drog den en lång tråd efter sig, men en tråd som inte hade någon knut. Fingrarna styrde nålen rakt mot köksans toffel. Ovanledet hade spruckit och nu skulle det sys ihop. Det här är ett simpelt arbete, sa stoppnålen. Jag går aldrig igenom, jag går av, jag går av. Och så gick den av. Det var ju det jag sa stoppnålen. Jag är för fin. Nu duger den inte till något, menade fingrarna. Men de måste i alla fall hålla fast den. Köksan droppade lack på nålen och så stack hon in den i sin halsduk. Se bara, nu är jag bröstnål, sa stoppnålen. Jag visste väl att jag skulle komma till heders. När man är något blir man alltid något. Och så skrattade hon inom sig. För utanpå kan man aldrig se att en stoppnål skrattar. Och där satt hon nu så stolt som om hon hade åkt i ett ekipage. Och så såg hon sig omkring åt alla håll. Vågar jag fråga om ni är av guld? Frågade hon knappnålen som satt instucken alldeles bredvid henne. Ni har ett vackert utseende och ett eget huvud fastän, ja, det är litet. Ni måste se till att det växer ut. För alla kan inte lackas som jag. Och så rätade stoppnålen stolt på sig så att hon föll ur halsduken och ner i tvättbaljan precis som köksan slog ut vattnet. Nu ger vi oss ut på resa, sa stoppnålen. Bara jag inte kommer bort. Men tänk att det gjorde hon. Jag är för fin för denna världen, sa hon när hon satt i rännstenen. Men jag har min självkänsla. Och det är alltid en tröst. Och så höll stoppnålen sig rak och tappade inte sitt goda humör. Fram över henne seglade allt möjligt. Det var trästickor, halmstrån och bitar av tidningar, ja, allt möjligt. Titta som de seglar, sa stoppnålen. De vet inte vad som sticker upp under dem. Jag sticker. Jag sitter fast här. Se, där flyter en träpinne. Den tänker inte på annat än att den är en pinne. Och där flyter ett halmstrå. Se, så det svänger och vrider på sig. Tänk inte så mycket på dig själv. Du kunde stöta mot gatstenarna. Och där flyter en tidning. Det som står i den är redan glömt. Och ändå pöser den så. Men jag sitter här, tyst och stilla. Jag vet vad jag är, jag. Och det förblir jag. En dag var det något som glänste så vackert alldeles tätt intill att stoppnålen trodde att det var en diamant. Men det var bara en skärva av en butelj. Stoppnålen tilltalade den och presenterade sig själv som bröstnål. Ni är väl en diamant? Frågade den. Ja, jag är verkligen något sådant. Och så tänkte den ena att den andra var något mycket dyrbart. Och så började de tala om hur högfärdig världen var. Ja, jag har bott i en ask hos en ung fröken, sa stoppnålen. Och den fröken var köksa. Hon hade fem fingrar på var hand. Och något så högfärdigt som de fingrarna har jag aldrig känt.
Och ändå var det till bara för att hålla i mig, ta ut mig ur asken och lägga in mig där. Var det mycket glans över dem? Frågade skärvan. Glans? Sa stoppnålen. Nej, det var högmod. Det var 5 bröder, alla födda fingrar. De höll sig in till varandra, fast de var av olika längd. Den yttersta av dem, Tummetott, var kort och tjock. Han stod utom ledet. Och så hade han bara en knäck i ryggen. Han kunde bara buga en gång, men han sa att om en människa fick honom avhuggen så var hela den människan omöjlig för krigstjänst. Efter honom kom Slickepott. Han la sig i allt och pekade på sol och måne, och det var han som klämde till när handen skrev. Långeman såg det andra över huvudet, och Gullebrand gick med guldring om magen, och lille Per Spelman, ja, han gjorde ingenting alls, men just över det var han så stolt. Skryt var det hela, och skryt förblev det. Och så föll jag i tvättbaljan. Och nu sitter vi här och glänser, sa glasskärvan. Men i samma ögonblick kom det mera vatten i rännstenen. Det strömmade över bräddan och förde glasskärvan med sig. Se, nu blev den befordrad, sa stoppnålen. Men jag sitter kvar, jag är för fin. Det är min stolthet och den bör man högakta. Och så satt den där, rak och stel, och välvde många tankar i sitt sinne. Jag skulle nästan tro att jag är född av en solstråle. Så fin är jag. Och är det inte också som om solen alltid sökte upp mig under vattnet? Ack, jag är så fin att min mor inte kan finna mig. Hade jag bara kvar mitt gamla öga som brast, så skulle jag vara frestad att gråta. Nej, jag skulle inte göra det i alla fall. Det är inte fint att gråta. En dag låg några gatpojkar och rörde i rännstenen, där de hittade småslantar och annat. Det var ju ett kladdigt göra, men det roade dem. Aj! Skrek en av dem till. Han hade stuckit sig på stoppnålen. Det var med en lustig fyr, sa han. Jag är ingen fyr, jag är en fröken, sa stoppnålen. Men ingen hörde henne. Lacket hade gått av. Och svart hade den blivit, men man ser ju smalare ut i svart. Och därför trodde den att den blivit ännu finare än förr. Där kommer ett äggskal seglande, sa pojken. Och så stack han fast stoppnålen i skalet. Vita väggar och själv svart, sa stoppnålen. Det klär. Nu syns jag bra. Bara jag inte blir sjösjuk, för då går jag av. Men den blev inte sjösjuk och den gick inte av heller. Det är ett bra medel mot sjösjuka att ha stålmage och komma ihåg att man alltid är lite för mer än en människa, tänkte stoppnålen. Nu hade redan gått över. Ju finare man är, dess mer står man ut med. Krasch, sa äggskalet. För en lastvagn gick över det. Hup, så det klämmer, sa stoppnålen. Nu blir jag i alla fall sjösjuk. Jag går av, jag går av. Men den gick inte av, fastän en lastvagn gick över den. För den låg på längden och inte på tvären. Ja, och där kan den ju få ligga.